Hur kan jag sluta upp med att utföra synder när jag är ensam? Det ligger i en människas natur att synda mycket men det är obligatoriskt för muslimen som begått misstag att skynda sig till ånger och be Allah om förlåtelse. Allah blir glad när hans tjänare ångrar sig. I en Hadith står det “Allah blir gladare av att en tjänare ångrar sig, än när någon av er vaknar upp i ödemarken och ens kamel har försvunnit”. Muslimen måste vara försiktig med att begå synder i ensamhet. Allah har nämligen klandrat den som försöker dölja sina synder för att människor ska se dem, men utför synderna trots att Allah är medveten om dem. Allah säger, de försöker gömma sig för människorna, men det kan inte gömma sig för Allah. Han är med dem när de överlägger i nattens mörker om lögnaktiga utsagor som han inte godkänner. ja. Allah har fullt uppsikt över allt vad som företar sig. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, Jag känner till folk från mitt samfund som kommer med goda handlingar på domedagen, som är lika stora som de vita, till berget Allah kommer dock att göra handlingarna till stoft som blåser iväg med vinden. Thoba sa, Allahs bud." Beskriv den för oss och gör det så pass tydligt så att vi inte ska vara från dem samtidigt som vi inte vet. Han sa, det är era bröder och har samma ursprung som er och de ber på nätterna likt ni gör. Däremot så är det så att när det är ensamma med möjligheten att göra förbjudna saker så utför det dessa saker. Muslimen kan själv skydda sig från att utföra synder när han är ensam genom flera saker. Bland dessa är bland annat att man vänder sig till Allah, åkallar honom och ber honom om att ta bort dessa synder från en. En annan sak är att man kämpar med sig själv med att ta bort wiswas, det vill säga viskningar från Shaitan, och att rena sin själ genom att dyrka Allah. Det är även viktigt att man strävar efter att inte vara ensam för mycket enligt sin förmåga och istället umgås med rättfärdiga och goda människor att man utöver det strävar efter att verkligen känna av att Allah ser allting man gör och är ständigt medveten om ens handlingar. En annan sak man kan göra är att tänka sig att personer som man respekterar skulle kolla på en när man gör dessna synd. Det är utan tvekan något som skulle få en att skämmas. Då bör man tänka på att det är viktigt att man skäms inför Allah mer än vad man skäms inför skapelsen. Det finns en Hadith som säger Känn avskam inför Allah, likt du skulle känna avskam inför en man från ditt folk. Tänk också på ifall döden skulle komma till dig när du begår den här synden, hur skulle du då möta din Herre när du är i den situationen?